Lektion 1. Arbeta hemifrån. Jag har kämpat med distraktioner när jag jobbar hemifrån. Det är tufft med det konstanta ljudet utifrån. Jag förstår helt. Att hitta en lugn plats kan vara riktigt utmanande, särskilt i ett hektiskt område. Exakt. Ibland känns det som att det finns en miljon saker som försöker dra min uppmärksamhet från jobbet. Ja, och frestelsen att göra hushållssysslor istället för att fokusera på uppgifter kan vara överväldigande. Jag håller med. Jag har varit tvungen att sätta strikta gränser för att hålla mig på rätt spår. Det är ett smart tillvägagångssätt. Har du testat att använda brusreducerande hörlurar? Ja, de hjälper mycket. De blockerar verkligen distraktioner och hjälper mig att koncentrera mig bättre. Jag måste skaffa ett par. Jag tror att det skulle göra stor skillnad för mig också. Definitivt. Dessutom kan skapa en utsedd arbetsyta också hjälpa till att signalera till din hjärna att det är dags att arbeta. Lektion 2. Hitta bra erbjudanden. Nyligen har jag letat efter bra erbjudanden. Jag älskar att hitta dem själv. Jag också. Det är något tillfredsställande med att göra ett fynd, eller hur? Absolut. Det är som en liten seger varje gång du hittar något till ett lägre pris. Ja. Vad brukar du gå för att hitta de bästa erbjudandena? Jag kollar ofta in lokala secondhand-butiker eller röjningsavdelningar i stora butiker. Det är en smart strategi. Jag har också hittat några bra föremål i röjningssektioner. Ja, och ibland kan du till och med hitta unika föremål som inte är tillgängliga någon annanstans. Exakt. Låt oss planera en shoppingdag snart för att utforska några lokala platser tillsammans. Jag kan inte vänta. Det ska bli kul att se vilka dolda skatter vi kan upptäcka. Lektion 3. Serietidningshandel. Jag byter serietidningar med några av mina vänner. Och ibland köper jag serietidningar i lokala butiker. Det låter som väldigt roligt. Hur kom du in på serietidningshandel? Jag har alltid älskat serier. Och handel låter mig utforska nya berättelser utan att spendera för mycket. Det är ett smart sätt att njuta av mer innehåll. Har du någon favoritserieserie? Ja, jag är ett stort fan av superhjälteserier. Berättandet är alltid så engagerande. Jag älskar det. Det är något speciellt med konsten och berättelsen som möts i serier. Exakt. Det är ett unikt medium som verkligen fångar fantasin. Jag håller med. Jag skulle gärna vilja följa med dig på en av dina serietidningshandelssessioner någon gång. Det skulle vara häftigt. Låt oss planera en dag för att besöka några butiker tillsammans. Lektion 4. Inköpslista. Jag förstår. Jag lägger till dem i inköpslistan. Något mer vi borde veta innan vi ger oss ut. Ja, låt oss se till att vi har en budget i åtanke för att undvika överutgifter när vi handlar. Det är en smart idé. Att hålla sig till en budget hjälper till att hålla vår ekonomi i schack. Exakt. Dessutom låter det oss prioritera vad vi verkligen behöver jämfört med vad vi kanske bara vill. Jag håller med. Det är lätt att ryckas med av impulsköp i butiken. Ja,
Och att ha en tydlig lista kan hjälpa oss att hålla fokus på våra mål för shoppingresan. Det är sant. Jag känner mig mer organiserad när jag har en specifik plan på plats. Samma här. Låt oss också kontrollera om det finns kuponger eller rabatter innan vi åker. Bra idé. På så sätt kan vi spara ännu mer samtidigt som vi får det vi behöver. Lektion 5. Omfamna styrkor. På så sätt kommer vi inte att gå miste om någonting, och vi kan få ut det mesta av vår tid där. Absolut. Att fokusera på våra styrkor hjälper oss att maximera vår upplevelse. Ja, och att vara säker på våra förmågor kan leda till bättre resultat. Jag håller med. Det är viktigt att inse vad vi tar till bordet. Exakt. Hur brukar du påminna dig själv om dina styrkor? Jag gillar att föra en dagbok där jag skriver ner mina prestationer och positiv feedback. Det är en bra strategi. Det hjälper till att stärka ditt självförtroende över tid. Ja, och att reflektera över dessa ögonblick kan öka motivationen när utmaningar dyker upp. Jag tror att jag ska börja göra det också. Det kan verkligen hjälpa mig att hålla fokus. Lektion 6. Dryckesval. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vad sägs om drycker? Är du medveten om vad du dricker? Ja, jag försöker göra hälsosamma val, speciellt när det kommer till hydrering och energi. Exakt. Att hålla sig hydrerad är avgörande för det allmänna välbefinnandet, särskilt under hektiska dagar. Jag håller med. Jag föredrar vanligtvis vatten, men jag tycker också om örtteer för deras fördelar. Det låter uppfriskande. Örter kan vara både lugnande och näringsrikt. Ja, och jag tror att det är viktigt att vara uppmärksam på socker i drycker också. Absolut. För mycket socker kan verkligen påverka våra energinivåer och hälsa. Jag håller helt med. Låt oss utforska några nya, hälsosamma drinkalternativ under vår nästa utflykt. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli ett uppfriskande äventyr för oss båda. Lektion 7. Morgonrutin. Jag vaknade vid 6:30 idag. Jag försöker alltid börja min dag tidigt. Det är imponerande. Att vakna tidigt kan verkligen sätta en positiv ton för dagen. Ja, det är med tid att njuta av en lugn frukost och planera min dag framåt. Absolut. Jag tycker att de fridfulla stunderna på morgonen är viktiga för mig. Exakt. Jag brukar gilla att meditera några minuter innan jag dyker in i mina uppgifter. Det låter som ett bra sätt att centrera dig själv. Jag borde prova det oftare. Jag rekommenderar det starkt. Det kan göra stor skillnad i hur du tar dig an dagen. Jag kan se det. Jag är inspirerad att vakna tidigare och lägga till lite lugn tid. Det är häftigt. Låt oss båda förbinda oss till våra morgonrutiner och dela hur det går. Lektion 8. Säkerhetsföreskrifter. I framtida fall beordrades fartyg att bära tillräckligt med livbåtar för säkerheten. Det är en avgörande förordning. Att säkerställa säkerheten till sjöss är av yttersta vikt. Exakt.
Att ha tillräckligt med livbåtar kan betyda skillnaden mellan liv och död i nödsituationer. Absolut. Det är viktigt att vara förberedd på alla situationer som kan uppstå. Ja, och det är intressant att se hur säkerhetsstandarder har utvecklats över tiden. Jag håller med. Att lära sig av tidigare incidenter leder till bättre praxis och regler. Ja, och jag tror att det är viktigt för alla som är involverade i maritima verksamheter att prioritera säkerheten. Definitivt. Medvetenhet och beredskap kan avsevärt öka säkerheten till sjöss. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är avgörande för säkerheten för alla passagerare och besättning. Lektion 9. Skolaktiviteter. Gymnastiksalen är där eleverna har idrottslektioner, och där hålls också danser. Det är intressant. Det ska vara ett centralt nav för studentaktiviteter och evenemang. Ja, det är där eleverna kan bygga lagarbete och hålla sig aktiva. Absolut. Fysisk utbildning spelar en så viktig roll i en väl avrundad utbildning. Exakt. Dessutom skapar danser i gymnastiksalen en rolig atmosfär för umgänge. Ja, och det är ett bra sätt för studenter att knyta an utanför akademiker. Jag tror att det är viktigt för skolor att ge möjligheter till fysiskt och socialt engagemang. Definitivt. Det hjälper till att skapa en känsla av gemenskap bland eleverna. Jag är glad att vår skola betonar dessa aktiviteter som en del av den övergripande upplevelsen. Lektion 10. Utsökt måltidsplanering. Låter läckert. Vad sägs om ett tillbehör? Vad sägs om rostade grönsaker? Det är en perfekt idé. Rostade grönsaker kompletterar så många huvudrätter vackert. Exakt. De är lätta att förbereda och ger så mycket smak och färg till måltiden. Ja, och de är packade med näringsämnen, vilket är en stor bonus. Jag håller med. Låt oss se till att krydda dem väl innan de rostas för maximal smak. Definitivt. En blandning av örter och kryddor kan verkligen lyfta rätten. Ja, och vi bör inkludera en mängd olika grönsaker för en färgstark presentation. Bra plan. Vi måste hämta lite färskvaror när vi handlar. Jag är spänd på att se hur vår måltid passar ihop. Lektion 11. Utforska slottet. I så fall bör du besöka det berömda slottet i stan. Det är verkligen en syn att se. Det låter otroligt. Jag har alltid velat utforska ett historiskt slott och lära mig om dess historia. Absolut. Arkitekturen är fantastisk, och det finns så många spännande historier förknippade med den. Ja, jag älskar hur slott ofta har så rik historia och berättelser om kungligheter. Exakt. Plus, utsikten från slottet är hisnande. Du kan se hela staden där uppe. Det måste vara ett fantastiskt perspektiv. Jag kan tänka mig att ta några vackra bilder. Ja, och trädgårdarna som omger slottet är också vackra. Det är en perfekt plats för en avkopplande promenad. Jag håller med. Ett besök på slottet låter som ett underbart sätt att tillbringa dagen på.
Låt oss planera en resa snart så att vi kan fördjupa oss helt i upplevelsen. Lektion 12. Flodutsikt. Du kan också njuta av en båttur på floden Moldau för panoramautsikt över staden. Det låter underbart. Jag har hört att det är en unik upplevelse att se staden från vattnet. Absolut. Byggnaderna längs floden är fantastiska, särskilt vid solnedgången. Ja, jag kan bara föreställa mig hur vackra reflektionerna skulle vara på vattnet. Exakt. Det är som en rörlig målning när du glider längs floden. Jag älskar den idén. Det skulle vara så avkopplande att njuta av landskapet medan du flyter. Ja, och vi kunde till och med packa en liten picknick att njuta av på båten. Det låter perfekt. En picknick med utsikt skulle göra det ännu mer speciellt. Låt oss se till att inkludera en båttur i våra planer när vi besöker. Lektion 13. Väderkontroll. Du kollar väderprognosen. Visst, jag ska kolla om vi behöver packa något speciellt. Det låter bra. Det är alltid klokt att vara beredd på alla väderförändringar. Absolut. Jag skulle hata att bli fångad utan paraply om det plötsligt regnar. Ja, och packningslager kan hjälpa oss att hålla oss bekväma oavsett temperatur. Exakt. Lite planering kan göra stor skillnad i vår reseupplevelse. Jag håller med. Låt oss också tänka på alla aktiviteter vi kan göra som kan påverkas av vädret. Ja, om det är soligt kanske vi vill planera fler utomhusutflykter. Och om det regnar kan vi leta efter inomhusattraktioner att njuta av istället. Jag tror att vi är på rätt väg. Låt oss hålla ett öga på prognosen inför vår resa. Lektion 14. Äta på en budget. Jag förstår. Vad sägs om mat? Några förslag på att äta på en budget när du reser? Ja, jag tror att prova lokal gatumat kan vara ett fantastiskt sätt att spara pengar och uppleva autentisk mat. Exakt. Gatuförsäljare har ofta läckra alternativ som är mycket billigare än restaurangmåltider. Ja, och du kan hitta unika smaker som du kanske inte får på en sittande plats. Jag håller med. Det är ett bra sätt att fördjupa dig i den lokala kulturen. Absolut. Ett annat tips är att leta efter marknader där du kan köpa färskvaror och snacks. Det är en smart idé. Att packa en picknick kan också vara ett roligt och ekonomiskt sätt att njuta av måltider. Ja, det låter oss äta när och vad vi vill medan vi utforskar. Jag tycker att vi bör undersöka lokala rekommendationer för budgetvänliga alternativ i förväg. Lektion 15. Fysisk aktivitet. Ganska användbart för första surfning, men sant. Vi bör se till att schemalägga fysiska aktiviteter också. Ja, att införliva träning i vår rutin kommer att hålla oss energiska under vår resa. Exakt. Det är lätt att förbise fysisk aktivitet när du är upptagen med att utforska. Absolut. Att planera några promenader eller vandringar kan hjälpa till att balansera vår sightseeing. Ja, och det låter oss ta in sevärdheterna samtidigt som vi håller oss aktiva. Jag älskar den idén.
Dessutom kan det vara ett bra sätt att upptäcka gömda pärlor utanför allfartsvägarna. Definitivt. Låt oss inkludera några utomhusaktiviteter i vår resplan för att hålla balansen. Jag ser fram emot det. Det kommer att göra vår resa ännu mer tillfredsställande. Ja, låt oss se till att vi prioriterar både utforskning och vår hälsa. Lektion 16. Helgplaner. Hej, vad har du för planer för helgen? Samma här. Jag kan aldrig motstå ett bra äventyr. Jag håller helt med. Helger är den perfekta tiden att utforska nya aktiviteter och platser. Ja, och det känns uppfriskande att bryta sig loss från rutinen och prova något nytt. Absolut. Har du några specifika planer för denna helg? Jag tänkte besöka en lokal festival. De brukar ha bra mat och underhållning. Det låter kul. Jag vill gärna gå med dig. Festivaler är alltid livliga och spännande. Stor. Låt oss kolla schemat och se vilka händelser som händer. Ja, och vi kan också leta efter konstutställningar eller utomhusmarknader att utforska. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli en helg fylld med nöje och utforskande. Lektion 17. Framtidsplaner. Jag har tänkt på min framtid. Jag funderar på att ta en magisterexamen. Det låter som en fantastisk möjlighet. Vilket område funderar du på att studera? Jag är intresserad av miljövetenskap. Jag vill påverka hållbarhet positivt. Det är beundransvärt. Vi behöver fler passionerade individer inom det området för att driva förändring. Jag håller med. Jag tror att utbildning kan ge oss möjlighet att ta itu med pressande miljöfrågor. Absolut. Har du funderat på vilka skolor du kan söka till? Ja, jag tittar på några program som fokuserar på praktiska lösningar och forskning. Det låter lovande. Det är viktigt att välja ett program som passar dina mål. Ja, och jag är exalterad över möjligheten till praktiska inlärningsupplevelser. Lektion 18. Håll dig motiverad. Jag har försökt att hålla mig motiverad. Jag sa realistiska mål och spåra mina framsteg. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att sätta upp uppnåbara mål kan verkligen hjälpa till att behålla motivationen över tid. Exakt. Det känns givande att se små framsteg, vilket håller mig igång. Ja, och genom att spåra dina framsteg kan du fira dessa segrar på vägen. Jag håller med. Det är motiverande att se tillbaka och se hur långt jag har kommit. Definitivt. Har du hittat några specifika metoder som hjälper dig att hålla dig på rätt spår? Jag har börjat använda en dagbok för att registrera mina mål och reflektioner, vilket har varit till hjälp. Det är en bra idé. Att skriva ner saker kan förtydliga dina tankar och avsikter. Ja, och det gör att jag också kan anpassa mina mål efter behov, vilket är viktigt. Lektion 19. Detaljerade förslag. Låt oss presentera ett detaljerat förslag för det kommande projektet. Vad sägs om att inkludera kostnadsberäkningar? Det låter som en gedigen plan. Att tillhandahålla kostnadsuppskattningar kan hjälpa vårt team att förstå budgeten bättre. Exakt.
Det visar också att vi är noggranna och ansvarsfulla med vår planering. Ja, och det kan hjälpa oss att tidigt identifiera eventuella ekonomiska utmaningar. Jag håller med. Låt oss bryta ner kostnaderna för varje komponent i projektet för att göra det tydligt. Bra idé. En tydlig uppdelning gör det lättare för alla att följa. Ja, och det kan främja transparens och förtroende bland teammedlemmarna. Absolut. Jag tror att vi är på rätt väg för att skapa ett heltäckande förslag. Jag kan inte vänta med att slutföra det och presentera våra idéer. Lektion 20. Uppfriskande utrymmen. Vi kan ge det ett fräscht utseende med lite färg. Det är en bra idé. Absolut. Ett nytt färgskikt kan helt förvandla ett utrymme och få det att kännas mer inbjudande. Ja, och det är relativt billigt jämfört med andra renoveringar. Exakt. Dessutom kan att välja rätt färger förändra stämningen i ett rum avsevärt. Jag håller med. Har du funderat på vilken färgskala som skulle fungera bäst? Jag lutar mot mjuka, varma toner. De skapar en mysig och välkomnande atmosfär. Det låter härligt. Jag tror att de färgerna verkligen skulle lysa upp utrymmet. Ja, och vi kan till och med lägga till några accenter med olika dekorelement. Jag är exalterad över det här projektet. Låt oss planera en dag för att börja måla tillsammans. Lektion 21. Fyndjakt. Jag hittade en bok för bara $1 på en gårdsrea, vilket är fantastiskt jämfört med de 20 eller $30 det skulle kosta i en butik. Det är fantastiskt. Gårdsförsäljning kan vara skattkammare om du vet vad du ska leta. Absolut. Spänningen med att hitta en gömd pärla till ett så lågt pris är svår att slå. Ja, och det är ett hållbart sätt att handla. Du ger nytt liv åt begagnade föremål. Exakt. Dessutom kan du upptäcka unika böcker som inte längre finns i tryck. Jag älskar det. Det gör att läsningen känns ännu mer speciell när det är något sällsynt. Definitivt. Jag tycker att vi ska kolla in några lokala varvsförsäljningar tillsammans i helgen. Det låter som en rolig plan. Jag kan inte vänta med att se vad vi hittar. Låt oss göra en lista över vad vi hoppas upptäcka. Lektion 22. Att skriva idéer. Jag har skrivit ner dessa idéer, inklusive vikten av att göra det som verkar rätt för dem, oavsett hur annorlunda det kan vara. Det är så viktigt. Att följa dina instinkter kan leda till otroliga resultat, även om det känns okonventionellt. Exakt. Ibland är de bästa vägarna inte de mest populära, och det är det som gör dem unika. Ja, och det är verkligen inspirerande att se människor som vågar vara annorlunda och göra en förändring. Jag håller med. Det krävs mod att stå fast vid din tro och välja en väg som andra kanske inte förstår. Absolut. Det visar hur kraftfulla individuella val kan vara för att forma ens liv. Jag tycker att vi borde uppmuntra till fler samtal om autenticitet och självuttryck. Definitivt. Att dela med sig av våra erfarenheter kan motivera andra att omfamna sitt sanna jag.
Låt oss fortsätta att skriva ner dessa tankar och kanske till och med dela dem med en bredare publik. Lektion 23. Innovationer inom teknik. Nikolaus Otto och Gottlieb Daimler utvecklade förbränningsmotorn, vilket förändrade transportens gång. Det är fascinerande. Effekten av deras uppfinningar märks än idag i hur vi reser. Absolut. Det är fantastiskt att tänka på hur mycket tekniken har utvecklats sedan dess. Ja, och förbränningsmotorn öppnade dörren för bilindustrin att blomstra. Exakt. Det revolutionerade inte bara transporter utan också ekonomier och livsstilar runt om i världen. Jag håller med. Att förstå historien bakom sådana innovationer hjälper oss att uppskatta moderna framsteg. Ja, och det inspirerar också framtida uppfinnare att tänka utanför ramarna. Jag älskar det. Innovation byggs på axlarna av dem som vågat drömma före oss. Låt oss göra en poäng för att lära oss mer om andra uppfinnare och deras bidrag. Lektion 24. TV:s inverkan. Organisationer som Internationella olympiska kommittén insåg fördelarna med TV för att utöka sin publik. Det är sant. TV förändrade hur evenemang ses och firas över hela världen. Exakt. Det gjorde det möjligt för fans från hela världen att engagera sig i OS som aldrig förr. Ja, och det uppmärksammade olika sporter som kanske inte hade fått någon bevakning annars. Absolut. Den ökade synligheten kan inspirera unga idrottare att fullfölja sina drömmar. Jag håller med. Det är fantastiskt hur teknik kan koppla samman människor genom gemensamma intressen. Ja, och spänningen av att se live-evenemang på TV skapar en känsla av gemenskap bland tittarna. Definitivt. Låt oss diskutera hur media fortsätter att forma världen av sport och underhållning. Jag skulle älska det. Det är ett fascinerande ämne med så många infallsvinklar att överväga. Lektion 25. Resplaner. På sistone har jag funderat på mina resplaner. Hur är det med dig? Jag tittar faktiskt in i Sydostasien för mitt nästa äventyr. Det verkar så levande och fullt av kultur. Det låter spännande. Mångfalden av upplevelser i Sydostasien är otrolig. Ja, och jag har hört att maten är helt utsökt. Jag kan inte vänta med att prova lokala rätter. Jag håller med. Street food är vanligtvis det bästa sättet att uppleva autentiska smaker. Absolut. Dessutom skulle det vara en fantastisk upplevelse att besöka historiska platser. Ja, och den naturliga skönheten på platser som Thailand och Vietnam är hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Låt oss utbyta tips om vad man kan se och göra i dessa länder. Bra idé. Att planera tillsammans kan leda till en oförglömlig resa. Lektion 26. Yale-utexaminerade. För att vara Yale-utexaminerade när jag tog examen minns jag att han sa att det inte fanns några kvinnor. Kvinnorna gick i andra skolor. Det är ganska överraskande. Det är intressant att se hur långt vi har kommit när det gäller jämställdhet i utbildningen. Absolut.
På den tiden var många prestigefyllda institutioner övervägande män. Ja, och det är viktigt att inse hur det har förändrats under åren. Exakt. Fler kvinnor satsar på högre utbildning och utmärker sig inom olika områden nu. Jag håller med. Det är inspirerande att se kvinnor bryta barriärer och uppnå sina mål. Ja, och det belyser vikten av lika möjligheter i utbildning för alla. Absolut. Låt oss fortsätta att stödja initiativ som främjar inkludering i utbildningen. Jag skulle älska det. Det är viktigt för kommande generationer. Lektion 27. Historisk kontext. Vissa amerikaner kände att Storbritannien uppmuntrade indianerna att slåss mot dem och levererade vapen till indianerna. Det är fascinerande. Den visar hur komplexa historiska relationer kan vara under konflikter. Exakt. Missförstånd och politisk dynamik formar ofta uppfattningar i tider av krig. Ja, och det är intressant att se hur propaganda kan påverka den allmänna opinionen. Absolut. Historiska händelser har ofta flera perspektiv, och att förstå dem är avgörande. Jag håller med. Det hjälper oss att lära av det förflutna och arbeta mot en fredligare framtid. Ja, och att diskutera dessa ämnen kan främja medvetenhet och kritiskt tänkande. Låt oss gräva djupare in i denna period. Det finns så mycket att utforska. Jag är glad att lära mig mer och dela insikter tillsammans. Lektion 28. Mediepåverkan. De hävdar också att föräldrar kan hindra sina barn från att titta på våldsam TV. Det är en intressant poäng. Föräldrar spelar en viktig roll i att vägleda sina barns mediekonsumtion. Exakt. Att sätta gränser för skärmtid kan hjälpa till att uppmuntra hälsosammare tittarvanor. Ja, och att diskutera innehållet med barn kan hjälpa dem att förstå rätt och fel. Absolut. Det är viktigt för barn att lära sig att kritiskt utvärdera vad de ser på skärmen. Jag håller med. Mediekunnighet blir allt viktigare i dagens digitala tidsålder. Ja, och att lära ut dessa färdigheter kan ge barn möjlighet att göra medvetna val. Låt oss utforska mer om hur media påverkar beteende och värderingar i samhället. Bra idé. Det finns så mycket att upptäcka på det här området. Lektion 29. Organisera evenemang. Hängare. Naturligtvis. Jag tar med dem till ditt rum tillsammans med de andra förnödenheterna för evenemanget. Det är jättebra. Att ha allt organiserat kommer att säkerställa att evenemanget går smidigt. Absolut. Det är viktigt att ha allt nödvändigt material redo i förväg. Ja, och det hjälper till att undvika kaos i sista minuten när allt är på plats. Exakt. Jag ska se till att dubbelkolla vårt lager innan vi ställer in. Det låter smart. Det är bättre att vara överförberedd än underförberedd. Jag håller med. Jag är spänd på att se hur allt går ihop för evenemanget. Jag också. Låt oss se till att koordinera allt så att det blir en framgång. Ja.
Med god planering kommer det att bli ett fantastiskt tillfälle. Lektion 30. Stressfria resor. På så sätt glömmer du ingenting och du kan få en stressfri resa. Absolut. Att planera i förväg hjälper verkligen till att minimera eventuellt kaos i sista minuten. Ja, och att ha en checklista kan säkerställa att vi täcker allt vi behöver packa. Jag håller med. Det gör hela processen så mycket enklare och roligare. Exakt. Jag känner mig mycket mer avslappnad när jag vet att jag har förberett mig ordentligt. Ja, och det låter oss fokusera på att njuta av resan snarare än att oroa oss för bortglömda föremål. Jag tycker att vi också ska dela med oss av våra packlistor för att se till att vi inte missar något. Bra idé. Att samarbeta kan hjälpa oss att täcka alla våra baser. Jag är glad över att göra denna resa minnesvärd och problemfri.